Välkommen till Horisont Barkarby, JM:s projekt med ägarlägenheter i Barkarbystaden. Kvarteret består av 229 ägarlägenheter. Horisont Barkarby är ett trivsamt kvarter där du bor i moderna lägenheter med närhet till både service, shopping och natur. En kort promenad bort kommer den nya tunnelbanestationen att ligga och den beräknas vara klar 2026. Jag heter Karina Lindahl och är fastighetsmäklare på Nytt Hem och det är jag som ansvarar för försäljningen av ägarlägenheterna. Välkommen in i vår visningslokal i Barkarbystaden. Här kan du se en modell av kvarteret, en bit uppbyggt kök och titta på en virtuell visning av bostäderna. Den virtuella modellen kan du se hur solen rör sig och även utsikten från respektive bostad. På JM:s webbplats jm.se kan du se aktuella visningstider. Du kan även boka en privat visning eller ett digitalt möte. På jm.se ser du även aktuellt utbud av bostäderna. Horisont Barkarby kommer att bestå av 9 trapphus. 5 av dessa hör till Horisont Barkarby norra och resterande 4 hör till Horisont Barkarby södra. Tillsammans delar de en gemensam innergård. Under gården ligger garaget och garageplats ingår i köpet till vissa bostäder. I prislistan på JM:s webbplats ser du vilka bostäder som har en plats i garaget. Ett par av platserna i garaget är avsedda för bilpool och här kommer det även att finnas en cykelmeckaplats. I källarplanet ligger lägenhetsförråden som ingår i lägenheterna. Vissa bostäder har en del av sitt förråd i bostaden och ett mindre förråd i källaren. Centralt i Barkarbystaden finns parker, bibliotek, konsthall, kulturskola och sporthall. Här finns allt du behöver för ett aktivt liv. Men vad är då fördelarna med nyproduktion och ägarlägenheter? Fördelen med nyproduktion är att du slipper budgivningar och renoveringar. Du får ett nybyggt hem precis som du vill ha det. Boendeformen för Horisont Barkarby är ägarlägenheter där du har full äganderätt och kan pantsätta, belåna och sälja din bostad precis som en villasäljare kan göra. Du kan även hyra ut bostaden utan att ansöka om tillstånd från en bostadsrättsförening. Det blir helt enkelt ett friare boende. Samfällighetsföreningarna kommer att ha ansvar för att förvalta gemensamhetsanläggningarna som till exempel tar hand om tak, fasader, stomme, gård och garage. Din samfällighetsavgift är till för att täcka kostnaden för gemensamhetsanläggningarna. Och det ingår även en beräknad kostnad för uppvärmning samt kall- och varmvatten i den avgift som står i prislistan. Du kommer sedan att ta dina egna individuella driftskostnader. Välkommen att höra av dig om du har några frågor om Horisont Barkarby och JM:s ägarlägenheter. Du är också varmt välkommen på visning.